Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Snowrun. Vi kör igång, ska vi säga, en ny säsong då. Den här är det näst senaste kartan som jag snackade om i höstas vi skulle köra igång. Vi är i Skandinavien, så det kan vara lite trevligt med en köra på hemmaplan helt enkelt. Och vi har den här skönheten till vårat förfogande. Yes. Ska vi se. Där. Vi måste nog försöka hitta någonting. Ja. Yeah. Någon enkel grej. Det är fan inga enkla saker här. Lost trailer. Den ska dit. Ja, dit då. Saddle low is required. Okej, då gör vi så här. Oj. Vi kör tillbaka till garaget och plockar ut en annan en annan kärra. Jag vet inte vilken dock. Den här kanske. Jag vet inte om den har low. Saddle low. Det hade den. Vad bra. Och jag tänker att vi oj. Ja, vi kör på den här skönheten. Den lyser bra också. Då ska vi se vad det är som behövs nu då. Dit ska vi. Lost trailer. Vi kör bara dit. Så kan vi ta ton på vägen också. Ja. Vad säger ni om att Snowrun är tillbaka på kanalen? Jag tror att det är rätt så efterlängtat faktiskt. Det tror jag. Åh jävlar vad det laggar. Och här då. Vi knuffar omkull det här. Jävlar vad det var dålig väg här. Ja, det var tur att vi tog den här. Jag undrar om man kan. Nej, man kan inte ändra. Vad heter det? Fjädringen eller markfrigången. Så var det, man kollade allt där. Ja, men vi kör. Ja, jag gillar att köra med. Vänta lite här nu. Hur kör vi dit nu då? Ta ton. Ja, det var ju jävligt genomtänkt, Ompa. Kan man ta sig rätt över här? Vi tar oss rätt över här. Oj, kanske inte riktigt rätt över. Så här kanske. Åh, han är bra. Stark den här. Herren.
Nej. Jag undrar om det går att rädda. Åh, oh, det gick. Kommer vi igenom här nu då? Det vet inte jag. Kötthuvud. Sen då? Det är ju fan på andra sidan där. Ja, på något sätt så ska vi väl kunna ta oss över. Man ska ju kunna ta sig över någonstans, kan jag tycka. Kan jag kika på kartan. Jag vet dock inte. Ja, vi vänder om och så kör vi andra vägen. För eventuellt så går det typ vada över där. Om vi inte skärper. Nej, det ska vi inte göra. Nu gör vi det här på riktigt. Vad var det jag skulle säga? Jo, man kan köra med ratt, men jag vet inte riktigt om jag är redo för det än. Det vet inte jag. Måste bara kolla. Level 29. Har vi kommit så långt alltså? Jag säger då det. Gud vad det där ser ut som bajsvatt. Så kan jag inte säga. Fattar du la? Nu ska vi se. Vägen går ju ner så här. Då borde man ju kunna köra över här. Jo då. Fuck. Snälla. Lite. Snart kan jag väl hucka tag någonstans. Nej, det behövdes inte. Vi klarade ändå att folk. Jajamän. Oj, akta, lacken, pappskalle. Sen, vad fan tog vägjäveln vägen där? Vad du svär? Ja, för att jag blev frustrerad. Så här. Här! Nu jädrar är vi på banan igen, i alla fall tillbaka på vägen. Nu ska vi se om vi... Oj! Här får vi kanske ta det lite lugnt. Jävlar vad lugnt vi ska ta det. För vi är i middle of nowhere. Kula! Ja, precis. Ta det lugnt. Jävla broccoli i huvudet. Nu då. Här. Jajamän. Säger du det? Det ska tillbaka till garaget.
Det känns som att vi skulle kunna kört den andra vägen. Så. Och sen attach, nej inte attach winch. Attach trailer. Bam. Ja, nu så. Vad är? Var fan är garaget? Där är garaget. Ska vi testa och köra? Vi testar att köra stora vägen hem då. Det kan inte bli annat än åt helvete som vanligt. Precis, det kan inte bli annat än åt helvete. Ja. Kan vi krascha den där nu då? Och nu då? Nu vet jag inte hur djupt det är här. Fan också! Så. Skit. Nu då? Au! Och massa sten där. Vänt lite nu här. Det ligger ju en truck. Ser ni? Där ute. Ja, den får vi ta sen. Nu är vi lite upptagna här. Kanske man får köra så här då, eller? För jag vet inte om man kan diffa den här kärran. Nu tar du det jävligt lugnt här nu, Tompa. Förbannat. Om det här släpet kör fast, då är vi körda. Så inåt helvete körda. Då måste vi plocka in någon annan. Och det är inte bra. Nu då. Så, där gick ju geschwint kan jag tycka. Och sen då. Nästan så jag borde. Där är en väg. Men det säger ju inte så mycket om vi kan köra där. Här är en bro och som i, ja men vi gör som vi brukar göra, gott folk. Vi skulle reka det hela först. Så. Vält inte nu. Ja, vi gör som vi brukar göra. Stöter på problem som vanligt. På grund av att vi behöver egentligen fixa broa först. Och sen har vi antagligen kört förbi en jävla massa warehouses också. Eller vad fan? Funkar den här bron? Jag trodde det. Ja, fan.
Ja, det är den här som funkar, men inte den andra. Ja, så var det med det. Så jävla drygt, för där borta är det ju. Och vad är det vi ska ha nu då? Accept. The bridge is out, so we're being taken. Help fix make. Bridge issues. Ja, vi kollar. Bridge issues. Metal beams. Där förstås. Förbannat. Undra om det är... Nej, det är ju den där vägen som gick där förstås. Vi får åka tillbaka helt enkelt. Eller... Där ser det ut som att det är någon slags väg. Ja, vi skiter i den här. Det är som vanligt. Det är som vanligt helt enkelt. Vi gör så. Sen så tar vi och... Så kör vi... Kör fram så här, kanske. Och sen... Nej. Nej. Så ska vi göra. Ja, men fan också. Ja, men det här får duga. Den här T-Touch trailer, så. Då får den stå här. Och sen gör vi en sån där rackare. Och sen, vad gör vi sen då? Truck storage. Vi får customisa den här. Varför inte den? Jättekonstigt. Ja, och det här var bara såna. Eller... Stopp. Eller... High power. Advanced. Extended. Ja. Snorkel. Ja, det får vara så. Den här, vi behöver... Den behöver vi. Sen kanske en kran. Nej. Ja, det får bli så där då. Ja. Men... ja, det blev kanske inte så mycket gjort i den här videon. Men... ja... Det får bli som det blir. Jag tror vi tar en liten paus där och sen så ses vi i... ja, så ni får prenumerera på kanalen helt enkelt, så kommer ni inte missa nästa avsnitt. För in här i rutan nu så dyker upp två rekommenderade videos. Där så kan ni trycka på min logga, då prenumererar ni och det kostar ingenting. Nej, ni är helt underbara precis som ni är. Ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt och så kram.